Hej, Björn och Jocke här igen. Tjena! Det finns många olika sätt att posta när man sitter i olika teams. Ja. I konversationen där. Ibland blir det ganska mycket grejer och ibland så när folk så trycker man kanske inte på reply utan man trycker på den längst ner så blir det en ny tråd och så vidare. Människor som gör så tycker vi inte om, gör rätt. Men kan vi hjälpa? Ja, det har hänt. Ja. Hur kan vi göra saker och ting tydligare? Det finns massor med olika sätt som kommer. Det här är en ganska vanlig problem, speciellt när man är ny på Teams. Så i ett Teams där man har en konversation så svarar man som man gör i en chatt. Man skriver längst ner. Man skriver längst ner och så bara postar man nya saker hela tiden. Men ofta är det ju så att Teams kanaler och konversationer är tänkta som separata trådar. Så man har ju ett ämne i en konversation, i ett konversationsfönster så har man varje så här inlägg är egentligen en konversationstråd. Och då ska man svara i den tråden. Så om man läser en sån här fråga eller någonting så finns det reply i den tråden. Just det. Och då kommer de här hänga ihop. Och det är mycket lättare att man då svarar och kan se hela konversationstråden. Och ett sätt jag gör för att göra det tydligare att det här är en separat konversation, det är att man använder formateringsfunktionen. Så när man skapar ett nytt inlägg så finns det ett litet A längst ner i den här raden längst ner när man skriver. Så finns det ett litet A längst till vänster, A med lite pensel och det betyder formatera. Klickar man på den då kan du skriva en rubrik, du kan skriva en underrubrik och text och du kan formatera med fet stil och du kan lägga in olika färger och saker. Då blir det väldigt tydligt att det här är en konversation, en tråd. Och då blir det tydligare för alla andra att ja, men just det är den jag ska svara på, så klickar man på reply under den konversationen. Så formatera konversationerna, jättebra sätt att tydliggöra att det här är en separat tråd. Och nu under hösten, tror jag det är i alla fall, något sånt, nu så har man också lagt till något som heter announcement, meddelande. Så när man klickar på den här A där nere så kan man välja nytt meddelande. Och klickar man på den lilla knappen högst upp till vänster, så nytt meddelande, då kan man välja meddelande eller announcement. Då kan man göra ytterligare en tydligare. Då får man en väldigt fet rubrik som man dessutom kan lägga en bakgrundsbild bakom. Okay. Och när man postar den så blir det en separat tråd som man sedan kan svara på. Men det får också en liten symbol med en liten megafon-ikon så att det här är ett meddelande. Så det är tänkt att det här är ett viktigt meddelande som ska ut, som alla i gruppen bör se. Så det ska bli ännu tydligare. Och då kan man svara på det sen också. Och den lilla megafonen hamnar den bredvid de där @-tecknen när man ser att man har blivit nämnd. Den hamnar på längst till höger. Längst till höger, men det är där de här exakt. har blivit omnämnda. Så där hamnar det. Så det är ytterligare ett sätt att förhöja visibiliteten på ett meddelande inom en konversation. Så formatera meddelanden, jobba med announcement när det så behövs. Ja, och den har funnits ett tag. Det har funnits ett tag. Man pratade om det på Ignite ganska mycket och det här var någonting man gjorde under året har det här tillkommit. Så det finns redan. Så att man skulle kunna säga att det finns jättemånga olika sätt att göra på och använd rätt sätt. Det viktiga är att man försöker hitta något sätt som passar, att man tydliggör att när man jobbar i konversationer i en kanal, det är inte direktmeddelande hela tiden, för då är det jättesvårt att följa upp. Här skrev någon en fråga och sen så är det en massa andra saker och här nere svarar någon. Så man vill ställer man en fråga eller man pratar om någonting här och vill ha feedback eller man gör @mention, då vill man ha svaret i samma tråd. Just det. Och så kommer det nya separata trådar. Så det är något att tänka på när man lägger upp. En väldigt viktig grej. Så Teams, announcements, en bra grej helt enkelt. Bra! Då säger vi tack för idag. Hej då!